feel it, new and I love it. Morning, det bästa med att åka turné i januari, februari. Det är framförallt semlorna. Så fantastiskt gott och helt otroligt. It's the kit, it's the shit. Idag, Eksjö. Vi ses på den. Statt i Eksjö. Jag är i form, lagom tjock och fin. Julig tjock. Vi ses där, hej då. Helt vanlig kväll.